Hej, hej! I den här filmen tänkte jag prata lite om vad det innebär att reflektera över något och lite om varför vi tränar på det, till exempel i skolan. Vad är det bra för? För i vardagen och med våra kompisar och med vår familj och så vidare så reflekterar vi över saker hela tiden. Alltså, vi berättar om vad vi tänker och känner och tycker om olika saker på ett mer personligt sätt. Det kan man säga är att reflektera över någonting, att ge sina egna synpunkter, att ge sina tankar eller berätta om sina tankar om ett visst ämne, en bok, en film, en politisk fråga, någonting som har med livet att göra. Vi gör det hela tiden. Men sen i skolan då så kan du ofta få en uppgift där en del är att reflektera över innehållet i texten, ge dina egna synpunkter om den här frågan, berätta om vad du själv tänker och känner och så vidare. Helt enkelt reflektera över någonting som du har läst eller sett eller diskuterat. Och det kan ju självklart vara svårt på ett nytt språk. Det är mycket ord och grammatik och så som man behöver lära sig för att kunna göra det på ett naturligt sätt på svenska. Men jag tycker också alltid att det är värt att fråga sig själv varför ska man göra detta? Om vi då tänker på en text, även om det också kan vara en muntlig framställning. Så om vi tänker att vi ska skriva en text om en bok, bara för att ha ett exempel. Så varför ska vi reflektera över innehållet? Varför kan vi inte bara berätta vad boken handlar om? Och kanske varför den är bra eller dålig? Eller någonting sånt. Eller vad författaren tänkte. Varför är det så viktigt att reflektera själv? Och det finns förstås många svar på den frågan. Men jag tänker att ofta så blir en text bättre om du skapar en brygga mellan, så att säga, boken och den som läser din text. För boken och det boken handlar om, det är lite abstrakt. Det är liksom en sak som är en bit bort. Det finns en distans mellan boken och dig själv och den som läser din text om boken. När du då ger dina egna personliga funderingar och tankar och känslor kring boken, då bygger du som en brygga mellan boken du berättar om och den som läser din text om boken. Din läsare, alltså läsaren av din text, kan förstå varför den här boken är intressant. Eller vad i boken som är intressant. Eller hur boken kan relatera till din läsares liv och känslor och tankar. För att när du berättar om boken så blir det som i tredje person. Det blir att du berättar om någonting objektivt kan man säga, vad boken handlar om, vad som händer, vilka personer som är med i den. Men när du sen gör dina egna personliga reflektioner så blir det lättare för din läsare att relatera till det. Och då blir både boken, alltså din text blir intressantare och det blir också lättare att förstå din egen relation till det ämne du skriver om. Plus att det har en lite annan funktion och det är också att om du visar som textförfattare att den här boken du skriver om i exemplet, att den betyder någonting för dig, att du har egna tankar om den, att den väcker känslor i dig, då ger du också en bild av att du är värd att lyssna på. Att du har någonting att säga, att du har någonting att bidra med så att du blir helt enkelt mer trovärdig. Så det är både så att säga att skapa en relation mellan ditt ämne och din läsare.
Och det är också att framstå som en trovärdig person som läsaren har anledning att lyssna på och lita på. Att det du har att säga om boken är intressant. Så det kan man säga är lite två olika aspekter av det här med att reflektera. Alltså varför du gör det. Och det finns ju många sätt att liksom skriva rent språkligt en reflektion. Det är omöjligt att ge en kort guide till hur du ska göra det. Men jag tänkte att jag kan ge några exempel på hur man kanske skulle kunna göra det. Så här kommer fyra fraser som du kan testa att använda själv. Och vi tänker då att vi har läst en bok och så vill du reflektera lite själv över innehållet. Kan du till exempel skriva: jag kan känna igen mig i huvudpersonens situation till exempel. Jag kan känna igen mig i. Då gör du den där bryggan mellan innehållet i boken och ditt eget personliga liv. Eller kanske så här istället. Jag har själv tänkt mycket på de här frågorna som behandlas i boken. Säg till exempel att boken handlar om problem med kärlek. Och så har du själv tankar om detta. Då kan du säga: jag har själv tänkt mycket på de här frågorna, alltså problem med kärlek, som diskuteras i boken. Och så fortsätter du berätta om hur dina tankar är i relation till bokens tankar. Ett lite annat sätt kan vara att säga: jag har själv varit i en liknande situation som den eller den personen i den här boken. Och så berättar du hur din situation liknar kanske huvudpersonens situation i boken. Eller med en lite annan grammatik, ett lite annat sätt att börja en mening, så kan man säga så här: att känna sig osäker på en kärleksrelation är något jag känner igen mig i, är något jag kan relatera till, eller kanske är något alla kan relatera till. Så att det är väl kanske det sista jag vill säga här. Du hade fyra fraser där som du kan testa. Det finns många, många fler förstås. Men beroende lite på vilken typ av text du skriver så kan du vara mer eller mindre personlig. Och om du så att säga tränar på detta så kan du hitta olika nivåer genom olika uttryck och meningar. Så att kanske om du skriver en bloggtext till exempel, då kan du vara jättepersonlig. Men om du skriver en lite mer akademisk text så ska du fortfarande göra personliga reflektioner. Men du måste göra dem på ett lite mer allmänt, lite mindre personligt sätt. Det kanske vi får diskutera mer i en annan film i så fall, för att jag har redan pratat länge här. Men det är bra att vara medveten om det i alla fall. Att det blir lite olika saker passar beroende på var och i vilken situation du skriver din text. Så det är värt att tänka på. Men det kan vi diskutera mer i en ny film eller om ni skriver era tankar och funderingar i kommentarerna. Så jag hoppas att den här filmen var till lite hjälp. Som sagt, fråga och kommentera gärna. Så kanske jag gör en till film om detta, om jag känner att jag vill lägga till någonting. Och då hjälper det förstås om ni ger era åsikter och tankar om det här. Så gå ner och skriv en kommentar, och så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej då!